du var trött och utarbetad var du inte längre till någon nytta. Då du inte längre kunde arbeta, då blev du skickad till döden. Detta innebar oftast att bli gasad igen. Gasningen fanns där för att så snabbt som möjligt röja undan de människor som inte var till någon nytta längre. Det gick till som så att de fick gå in i ett rum som de kallade duschrummet. Där var egentligen inga duschar, utan istället stod SS-soldaterna på taket och släppte ner gasen genom små hål. Gasen var cyklon B, som är en giftig gas som dödade inom 20 minuter i sådana förhållanden. Rummet var inte särskilt stort, hade isolerade väggar så gasen inte kunde skingras ut. Efter döden skulle du bli bränd i krematoriet. Det hände ibland att människorna som hade blivit gasade inte var döda. Du blev alltså bränd levande. Mitt i Auschwitz fanns en viss barack där fångar blev nedskickade ifall de var misstänkta till att ha brutit av någon av SS lagar. Den baracken gick vid namn Block 11. Block 11 var en utav de hemskaste blocken på Auschwitz, där SS-soldaterna höll på med sjuka experiment och använde fångarna som försökskaniner. Nere i Block 11 källare befann sig fångarna instängda i så kallade ståceller. Ståcellerna var till för att judarna skulle bli straffade. Och ståcellerna var så små som en halv kvadratmeter. Fyra judar och fångare skulle tränga sig in där och stå där i dagar, till och med veckor och månader, beroende på deras straff, utan mat och plats för att sitta ner. Man blev nedskickad dit för att SS-soldaterna trodde att man planerade att fly. Om man har fått hjälp från personer utanför Auschwitz så blev man nedskickad. Och den personen som hjälpte till utanför Auschwitz blev också nedskickad. Så reglerna där borta på Auschwitz var riktigt stränga. Här är de två olika ingångarna till lägren. Skylten med orden Arbeit macht frei fanns på nästan alla koncentrationsläger under andra världskriget.
Ingången till Birkenau var mycket större för att tågen skulle kunna släppa av de stora mängderna fångar inne i lägret. På Auschwitz bodde fångarna i tegelhus som var uppvärmda, men det var fortfarande kallt på vintern. På Birkenau bodde man däremot i träbaracker som ej var uppvärmda. På vintern så kunde det bli så lågt som 30 minusgrader. Auschwitz blev ombyggt från att ha varit militärbaracker till polska armén. Birkenau var däremot betesmark till hästar och andra djur innan tyskarna kom dit. Därför var de flesta barackerna byggda från att ha varit stall till hästar. Auschwitz och Birkenau var inte samma slags läger. Auschwitz var ett arbetsläger, alltså att man arbetade cirka 11 timmar om dagen med nästan ingen mat att äta. Däremot Birkenau var ett förintelseläger. Det betydde att fångarna kom dit för att dö. De fick utföra plågsamma arbeten och på Birkenau fick man till och med mindre mat än vad man fick på Auschwitz. Av de 1,3 miljoner människor som skickades till något av lägren i Auschwitz-komplexet så överlevde endast 200 000. Människorna som fördes till Birkenau kom i överfulla boskapsvagnar. När de anlände till Birkenau var det första de såg dödens port. Här är en av de bevarade boskapsvagnarna som vi idag kan se på Birkenau. Efter avstigningen delades det upp i män, kvinnor och barn. Birkenau var endast ett läger där du väntade på att dö. De skickades sedan för att bli avlusade och desinficerade med mera på Saunahaus. Här blev de avlusade med en utspädd mängd cyklon B, men de fick även håret avrakat och ett nummer som tatuerades in. Deras kläder ångdesinficerades och de fick duscha i antingen iskallt vatten eller skållhett vatten. Det var oftast kvinnor, äldre och barn som fick gå direkt till gaskamrarna efter avstigningen av tåget. De fick då gå denna vägen bort till en dunge där de sedan bara fick vänta på döden. Anledningen till att det inte finns så många byggnader kvar här är att polackerna var tvungna att använda virket för att återuppbygga sina egna hem.
Nu kommer ni få se lite bilder från minnesplatsen på Birkenau. Istället för blommor så la judarna stenar på gravarna. Cirka 2,9 miljoner judar dog i förintelseläger där många mördades i gaskammare. Eller så dog de av misshandel, svält, sjukdomar och hårt arbete. During the Holocaust, so many Jews lost their lives and I cry for them, still today. Jag rös av hur hemskt de hade det. Jag blev väldigt berörd av bilderna av fångarna på väggen. Jag förstår inte hur de hade orken att överhuvudtaget tänka sig att de skulle överleva. Jag går på mark där miljoner oskyldiga människor gick mot döden. Det kändes som att de kallade på mig. Jag blev kall trots att det var en varm dag. Jag tänkte på många familjer som hade splittrats och hur hemskt det skulle vara om det hade hänt mig och min familj. Det här får aldrig hända igen. Jag kan inte förstå hur omvärlden kunde låta det hända. Det var hemskt att gå där. Så här borde verkligen inte någon människa någonsin bli behandlad. Hur kunde det hända? Utan att världen märkte något. Jag kan inte förstå hur en människa kan göra så mot en annan människa. Hur kunde detta ske? Jag kunde inte föreställa mig att små barn faktiskt hade haft på sig kläderna och sedan gasats ihjäl. Det var overkligt. Det som berörde mig mest var hur stort det var. Olivia skrev i sin reflektionsbok: jag tryckte bort gråten som försökte ta sig fram och guiden började berätta om historien bakom lägret. Det var då alla känslor bara stelnade till. I samma stund som vi gick in genom grinden blev allting overkligt. Jag trodde verkligen att jag skulle bryta ihop innan jag kom dit, men allt blev till en orealistisk skräcksaga.